Åh! Vad är det som händer? Vart är han? Åh, oh, sorry, alltså, jag tog det. Jag tog det. Alla vet inte vad som händer, jag bara sköt allt. Ja, det är det. Det sjukaste jag menar. Alltså, jag fattar inte, alltså, jag bara sköt. Och vi måste ta se på att det är asigt. Är det tiltet som gäller? Ja, men jag känner en tiltet. Nej, det är det. Alltid soft. Bara inte bli hopprockad direkt, alltså. Nej. Om någon galen tjocka när man bara flyger runt, hoppar såhär 7 våningar högt. Man bara, tjenare, tjenare. Tar vi samma hus, eller är det som mina? Ja, det gör vi. Inte så farligt mycket folk här. 3-4-5 spons kanske. Det här är faktiskt inte alls mycket. Två folk som står och pickaxar varandra på taket. Det är så skitkul. Alltså, jag bara såg det och bara dusch. Så helt dumma i huvudet ut. Taktiken på noll liksom. Man bara glider förbi det såhär. Vad är det? Vad får du ut? Hela med typ topp 10 roliga såhär på riktigt. Det är så skitsvukt. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Nej, jag pickaxar igen. Och de båda var så här med på det. Det var så här heder deras pickaxar. Så hade de fått ett vapen, de hade inte dragit fram det. De hade hållit ut i slutet. Kom upp och tag där. Nice. Vi har en slurp och en mini till dig. Oh, tack. Och hjärta, du är full sköld. Vad har du hittat? Jag har hittat en grå pump, eller en grå shotgun och en grå SMG. Och du bara, full sköld, 3 stycken rifles, 2 sniper, en bazooka. Du, jag har jagat dig halvvägs på banan. Du har gjort det, jag har varit igenom någonstans. Jag är på botten, jag kan inte bygga ut det. Tack för det. Jäklar, det är bra alltså. Nu kommer en hoprocker. Gör det. Jag är redo. Nu har jag ingen koll på. Jaha, nej. Åh. Och jäkla inte jag heller, jag tappar min sköld där. Och mitt hår, jag bara hittar tappa hår. Alltså jag fick skjuta med min knapp, ja, nice. Nice. Jag såg med SMG, jag bara, vad gör jag med det? Det var såhär, det var varför jag inte gick upp på det här. Det är någon som försöker så snipa, men det är inte jättebra för den. De står på stora tornet borta på det. Här, ta mini-shield. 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 Det självklara valet vid smärta i ryggen. Ipren och mini-shield. Ipren och mini-shield. Fan. De står fortfarande, nu har jag hoppat ner. Nu springer de där. De är huset där framme. Jag tar high ground. Nice, bra tänk. En John Wick och en graffiti-tjej. De håller på... Är du som stänger med vapen? Vad är det som händer? Nej, jag exploderar lite. Fick jag en här bak. Nice! Aj! Okay. Varför inte? Och jäklar i tåpiga, vad hände? Han träffade mig med en klinger. Ja, ah, nej. Där är det två räddningsfält. Och bandage. Bandage har jag. Ja, men nice. Jag har också haft på lite klinger. Det är kul alltså. Gör det. Ta en sån där salt pipe också. Vad la du där var minst? Yes. Soft, alltså jag tror väl det är typ dem. Inga fler i... Nej, det känns inte som det var fler. Jag tror allt lootat också alltså. Okej, så de har fet high ground där uppe. Och de har snipers alltså. Inte länge till. Det är bra. Jäklar. Jag svarar inte längre typ. Jag kommer, jag ska bara kolla på en massa sniper just här, men jag tyckte... En och jag. Snyggt. Jag litar på den mannen. Jag tar en kista här snabbt. Bakom jag har inget här. Att bygga med. Jag kommer, jag litar inte alls på dig. Nej, jag håller mig stilla nu. Jag kommer. Ja, men det är standard, men speciellt i tilt och det är aldrig någon att bygga med. Alltså jag var så beredd på det. Nu går det, jag har sett på skott där. Oh, jag fick han! Nice, man. Snyggt. Har du... Det blev lite svettigt här, alltså. Ja, men alltså, kan man inte bygga så gör man... Alltså, det är världens... Vänta. Det är någon här. Hello? Vad gör hon?
Okej. Okay. Var beredd på en till. Ingen aning vad hans polare är. För jag hörde fot så jag bara, det där låter inte som du. Så bara, tog ju någon där, jag bara, tjena, allt då. Hallå, ja. Och då ser jag någon där inne i titeln. Aj, det där var helt och hållet onödigt att tappa 30 hoppet. Nej, jag gjorde samma sak. Jag bara följde efter. Nej, det är jobbigt. Men det var så jäkla brant, jag var inte beredd på det, alltså. Ja, du, de fightar sig framme. Åh, du chillar sig, jag fäller där. Jag blockerar för en slutskan. Ja, nice. Upp på berget. Nice, jag bygger oss framåt. Är de på berget rakt fram alltså? Ja, där ja. Ja. Nice, mannen. En John Wick som sprang. Okej, alltså. Ser han. Oj, folk till höger också. Osönt vart. John Wicken är lite halvskadad också. Han dog, John Wicken är död. Okej. Okay. Här bakom bussen, precis. Den closes, ja där. Han satte trap på sin vägg. Där ja. Han har ingen vägg. Han är där. Alltså jag bara springer runt och runt. Nice. Åh, han hade medkit åt mig. Tack så mycket. Det är bara att tacka till mig. Vi behöver hitta min sköld. Oj, du var fan också vaknast. Jag såg inte. Jag trodde du var... Nej, ta du. Jag trodde du var fett mot mig. Sitter du fick dra mycket alltså? Ja, jag fick han. Nice. Vill du ha en gullig sniper först? En bolt? Eller har du? Jag har en lila så det är ingen fara. Ta du den. Ja, okay. Det är en lama mitt ute i vattnet. Ser du huvudet sticka upp där? Nej, du vi... Åh, det... Jag skulle nästan kunna gå och ta den ifall du springer vidare, alltså. För det kan finnas en launchpad, tänker jag. Ja, det kan ju faktiskt det. Eller? Det kan vara värt att ta den. Jag tänker det. Alltså, det är en oavsett sån affär. Alltså, vi behöver inte materialet, men launchpadden och möjligheten till en typ chugdrug, alltså. Alltså, jag har 999 wood. Jag tänker det är ja, lika bra. Ja, jag håller coming fire. Precis bakom det. Shit, vad sjukt. Det är en lava mitt i vattnet. Och jag ser, mitt i vattnet. Ser folk där borta. Två stycken. Jag låter dem vara tills vidare. Finns något där? En stor kil. Jag har ingen plats än. Ta och dricka drömmarna. Ja, men jag tänkte att du skulle dricka den. Ah, okej, men jag kan inte äta mer. Har du mer? Fick allt? Ja, jag fick allt. Tror jag. Nice. Vi har folk där till vänster som är precis utanför cykeln, du ser. Ja. Påsat. Snyggt. Ja, jag springer. Ja, vi måste pinna på nu alltså. De är lite låga i alla fall. Okej, så jag har två stora shields åt oss, men vi har ingen bandage för. Eller har du någon bandage? Ja, jag har 12. Åh, bra man. Snyggt. Så att då gatekeepar vi framme då. First och en tråkig och kom igen. Sista, kom igen med... Nej, halt i alla fall. Det är en bajsbord. Det är folk här alltså. Är den här kloss eller? Ja, inne i denna hydda. Okej, kommer. Det är en bit bort. Du, jag har LMG, så jag ska kunna putsa den. Jag har grenade launcher. Nice. Nice, de bara snabbt därifrån. Alltså, de bara, åh nej! Slapp. Vad höll de på med? Alltså, vad var det för taktik? Oj! Är de här? Jag missar. Åh, oh, shit. Det ligger två bandager, men ingen plats för dem alltså. Jag tar. Nice. Berget utanför zonen skit. Så vi har en hög bas rakt fram alltså. Mm, jag såg den där. Och vi har en kista på vägen här lilla huset också. Och där är två som springer. Där, ja. Det låter... Jag bara, jag vet inte vad det bara... Baboom! Jag glirar det. Alltså, man vill ju ha sådana highlight snipes liksom. Ja, det är sant. Det är dem man vill åt. Ja. Motellet här är inne i solen alltså. Alltså trädet ligger i vägen så jag har inget skott på dem. Åh, oh, oh, oh. Oh, snyggt mannen. God natt på han. Du, det är nästan så att jag försöker smyga mig upp och bara skjuta ner hans bas. Eller är det så här till mig? Ja, jag har fått två där nere. Nice. Behöver du hjälp, Ola? Nej, nästan är efter HP. Jag gör så här. Åh,
Åh! Vad är det som händer? Vart är han? Åh, oh, sorry alltså, jag tog det. Jag tog det. Alla vet inte vad som händer, jag bara sköt allt. Ja, det är det. Det sjukaste jag menar. Alltså, jag fattar inte, jag bara sköt. Och vi måste ta se på den här tornet, jag så. Sista polarna är i denna basen Northwest. Vad sa de är? Northwest. Northwest? Du ser, det är en jättebas där. Ja, där, vad har de byggt alltså? Det är 54 rockets alltså, så att jag mår bra. Det ligger medkit där på lager. Och jag har mina sköldar till det. Jag gör så att jag bygger upp en liten raketskjutarlinje här alltså. Jag släppte lite min sådär. Och det ligger en massa kistor och skit alltså. Ja, så med det. De kommer få jobbigt läge nu alltså. Ja. Så är de i basen då? Nej, nedanför. Ja, där borta. Jag ser. Ja, de har sniper. Aj, aj, aj. Det är ont. Ja, det är jobbigt. Det är jobbigt för dem alltså. Han springer där. Oj, oj, aj, aj, aj. Åh, stack. Åh, jag träffade han med sniperna. Åh, oh, oh, alltså, aj, jag fick jag hitta det här. Åh, stackar alltså. Det är jobbigt. Det är jobbigt. Men, ja, det är en fin match alltså. Det är en bra grej, man. Hur många kills har du? Ja, bara 6. Du då? 10. Oh. Snyggt. Ja, det är så här rätt. Ja, det är skönvinst. Riktigt skönt.